pratar om, Lars. Jag håller på med mitt hår här. Jag tar lite symaskinsolja blandat med det här, vet du. Ögonlocken med. Det blir fint. Smörjer ögonlocken. Min jävla tvål vill inte hänga kvar här på magneten. Det är för jävligt, Lars. Har du inga såna här tingeltanger? Det här är bra grejer. Till tandstens... krämen och sen folkkrämen och sen den här som har innehåller klor tandkrämen, Lars, har du sån? Vi snyggar vi till oss, vet du, vi ska inte metropolen idag kanske. De här skintaxerna, de funkar inte, fan. Jag fick inte den hängvårta, inte en hängvårta, vet du, det är konstigt. De är ju här och de molar sig här på halsen här. Här finns de, Lars. Har du såna här? Hur ser du ut på min huvud på skalen, Lars? Är det bra? Ser du? Och näsan är röd. Fan, kommer det sig, Lars? Glänser om man. Näsan. Här kommer det hängvårter också. Här. Fan, filmar man. Så. Det är svårt med den här kameran. Man skulle ha sån där... Och ögonlockerna. Jag ser väl pen ut nu, Lars. Det här ögonlocket här, vet du, fungerar inte riktigt. Här. Då får jag smacka på lite sån här salva, vet du, med symaskinsolja. Den här är bäst, den här gamla hedliga, vet du. Smörolja står det på den. Den är bra, symaskinsmörja. Den här duger också, den här. Det är äkta vara, äkta. Jag hade inte kronas utsalva kvar, den skulle jag haft, den tuben. Det var fina grejer. Kronans hudsalva. Men jag har den här, jag kan inte kasta den här heller, den här jäveln. Det är barnängens, Lars. Hyperkontusion. Och den här gör vi rätt i öronen med. Då bollar man in, vet du, och sen smackar man på lite revaxör på den här toppen här. Och sen kör man. Då kommer det ut. Sen gängar man. Det finns massor med såna här plast. Jag har bara använt en ännu, jag kör samma. Det är fina grejer, Lars. Då får du ut det där skiten som är i örat. Det ska inte vara för mycket där. Det ska helt vara gult också. Det ska vara gult. Om det är brunt, då är det inte bra. Se här. Oj, nu är solen framme. Titta här, Lars. Här. Det här är Coops, eller Matpiratens. Det här är den där vietnamesiska. Den är lite mer knugglig. Den är stark också. Den är... Här har vi en vit pelargon. Jag måste åka till graven och plocka den två pelargoner till nästa år också. De är röda. Då blir de vida och röda nästa år, Lars. Vi är de vida, vi är de röda. Vi står samman, sida om sida. Det har varit bra det här. Här är det också. Här är jordgubbar, här blommar de. Jag kan inte kasta såna här, vet du. Det går inte. Det är dumt. Så får man gå och vända lite på dem så här. Det är lite, sitter lite tajt här nu. Det gör de. Och det blommar i smultronen också. Sen är clementin där, Lars. Du har ju ätit ju clementiner. Det växer clementiner här. Och är min kamera, Lars. Jag ser när katten kommer in. Förstår du? Det är kattkamera. Det är fina grejer. Lars, han förstår sig inte på sånt där. Och den här paprikan. Han blommar ju, titta här. Blom. Konstapelblom och klang. Sen får man vrida på den här lite grann också så att den här lampan här, den där, den skulle vara kanske, inte närmare, men man får liksom bjuda lite på lite sol. Det här är ingen skönhetstävling, men jag ska göra om det här sen. Här. De här är fina, de här blommorna. De heter nog. Jag såg på nätet. De äter de här. Det är rena hälsokosten. Sen vet jag inte. Jag ska kolla om man kan klippa av den här ingefäran som drar iväg här. Här, Lars. Torkad piripiri. Det är fina grejer. Behöver man inte köpa. Det kostar pengar, det vet du va? Chili, det kostar pengar. Mina smultron här, jordgubbar som jag torkar, de är fan rötta. Jag måste klippa upp dem. Så de ska torka riktigt.
Jag sätter dem här såklart. Svamptorken. Ska ta lite fler. Sen kör jag dem torra. Det är fint. De fick jag kasta, mögla. Här. Det blir varmt. Det blir varmt i lägenheten också, i kvarten. Smart va? Nej, Lars han bryr sig inte. Han ska åka till grashallen och bli rånad. Där har vi våra sticklingar, men det skulle vara i vår istället. Till de här busken, det är 6 styckna. Jag fick ju 2 styckna i alla fall från busken. Det var ett rotskott också som jag satt i en kruka, så det, jag gillar sånt här. Det tycker jag om. Ja, det är päron, Lars. Oj, hoppsan. Vad fan? Tik. Man måste vända på päron där, Lars, annars blir det så här. Och det var snärna som inte var mogna. Men det kan ju vara kärnorna kanske, det kan bli päronträ av de här. Det är ingen som vet, det måste vi testa. Vi kastar ut dem. Så kastar man ut det där pärat så kanske det växer päronträ där sen om 50 år. Om det gror fort också, om det har fina förutsättningar så kommer kärnorna och gro. Den här gjorde jag på slöjden. På norr. Etik, Lars. Har du nog gjort någonting i skolan? Det är min broders tebord där. Det är fina grejer, vet du. Man kan inte kasta sånt där som man har tillverkat själv. Det är idiotiskt. Det är bara borgarna som gör det. De skäms över sin inkompetens kanske. Det har varit ju bra den här. Det skulle vara lite djupare bara den här. Men det är etik. Undrar var det träet kommer ifrån. Det kan komma från Börn. Indonesien eller Borneo eller Pakistan där i Bangladesh. Det skulle vara K-märkt. Märkt. Då kunde man veta var det kommer. Allt har en historia, vet du. Allt har det så. Som den där spisen här. Undrar vad den är gjord då. Roslagsspisen. Den är väl gjord i Roslagen. Den kan ha blivit tillverkad när vi är kvar också. Fast det står Roslagsspisen på den. Det är så. Det tror jag inte. Det var märken så. Man kunde inte stå andras namn. Det var patentskydd. Det var samma med den här. Gjutöl. Gjutölan. Det är snart dags att testköra. Så elda lite. Här har vi våran bitta med cirkulationsvatten. Kommer du ihåg de här kaffekokarna, Lars? Rostfria. Kokkaffe. Kommer du ihåg dem, Lars? Fan, det är fina grejer, vet du. Är inte märkt under också? Kunglig hovleverantör, vet du. Det brukar det vara. Kunglig hovleverantör. Han hade monopol förut, Chabo, vet du. Ja, nu kan vi det. Nu måste vi förbereda oss för en liten cykeltur idag. Tror jag. Det blir en cykeltur. Ja, det blir det. Det blir kanonväder idag. Nu kan, fan, det var kallt i natt. Tjingeling.